Och vi ska byta ämne. I en tuff arbetsmarknad med hög arbetslöshet, särskilt bland unga, så hittade vi igår ett rap-CV på nätet som var så genialiskt så att man helt enkelt bara satt och log från öra till öra. Vi kikar lite på det. Hej. Låt mig nu få presentera mig själv. Jag heter Kalle och jag lider av en ambivalens. Ska jag gå efter mannen, lägga CV-t i en plastbank, eller säga vad jag kan när jag rappar? Examinerad, jävligt engagerad, socialt etablerad, plus jag kreativ med mera. Och jag innehar en kandidat, så det kan inte vara typ varje dag ni får in ett CV som det Kalle har. Låt mig säga några saker som han gör bra. Jag har talets gåva, jag kan sälja sand till en man på en strand, det är sant. Så jag tänker inte skämmas när jag säger det. Alltid varit en jävligt duktig säljare. Föddes med två öron men bara en mun. Så jag lyssnar dubbelt så bra, det är bara tala till punkt. Jag vill bli er resurs, jag vill visa vad jag går för. Smart snubbe. En helt underbart Carl Lehmann, välkommen hit. Det var ditt CV som du rappade fram. Mm. Hur kom du på den idén? Jag tänkte att jag måste liksom bryta igenom det bruset som finns av alla de här arbetssökande. Så att, varför inte använda det som jag kan, det vill säga rap. Så. Men alltså, det känns som att du har rappat förut. Jag tror inte att det skulle låta så om jag gav mig. Jo, men det, jag har alltid hållit på lite grann med rap. Så. Men du la ut det här bara alldeles nyligen på Facebook, vad jag förstår bland annat. Vad har du fått för reaktioner? Är det någon som vill anställa dig? Ja, alltså, jag har fått extremt mycket mejl och samtal, så att det har varit skitkul med den responsen som jag har fått. Men när la du ut det? Det är nog förra fredagen, tror jag. Så det är lite över en vecka sedan. Ja, det har legat ute lite över en vecka. Och innan dess, hur länge hade du sökt jobb utan rappen, så att säga? Jag hade gjort det några månader. Alltså. Så kan du se någon skillnad på liksom, intresset för dig som arbetskraft? Absolut. Berätta om den. Nej, alltså, förut var det jag som låg på arbetsgivarna i deras inbox och liksom mejlade så. Nu är det folk som hör av sig till mig, så att jag behöver ju knappt arbeta för att få de här jobberbjudandena. Så att men har du fått, har du bokat någonting? Har du fått något jobb? Hur ser det ut? Jag har inte liksom, det är inte sagt, vi har inte skakat handen ännu, men jag har en hel del möten den här veckan och nästa vecka och jag vill träffa så många som möjligt innan jag bestämmer mig vad jag vill göra. Men om man säger situationen i Sverige är ju ganska svår faktiskt. Även Arbetsförmedlingen, deras prognos nu för de kommande 2 åren är att det kommer att försvinna uppåt 40 000 jobb ifrån arbetsmarknaden. Mm. Alltså beskriv din situation att försöka hitta ett jobb innan du gjorde den här videon eller rappen. Alltså, hur svårt är det egentligen där ute? Alltså, det är ju svårt och många av de intervjuerna som jag fick komma till, då förstod jag ju verkligen att det var många andra som de skulle träffa. Så att det är väldigt svårt. Jag tror att man måste göra lite så här galna eller lite annorlunda grejer för att kunna komma fram. Liksom. Videopresentationer, alltså man behöver kanske inte rappa så som jag gjorde. Det är inte alla som kan det. Liksom. Men så måste man i alla fall, en videopresentation tror jag är jättebra. För där kan man liksom visa vem man är under en minut. Och det tror jag borde bli vanligare faktiskt. Mm. Hur gör man för att hålla modet uppe och styrkan, liksom, fanan högt medan man söker och det kanske inte ger så mycket resultat i början? Mm. Ja, alltså det är lite tufft. Det ska sägas. Liksom. Jag tyckte att det varit rätt tråkigt och har man ingenting att göra. Liksom, så där. Alla människor vill ju liksom ha något att göra om dagarna. Så att, nej, jag vet inte. Det är väl bara att tänka på det. Att det kommer hända snart. Liksom. Mm. Så har jag alltid tänkt och nu sitter jag här. Liksom, så att... Ja, det gör du. Mm. Och du har, om inte annat, säkert också genererat detta ett jobb förhoppningsvis för dig i framtiden. Men framförallt så spred du ju extremt mycket glädje. Mm. Jag såg den flera gånger på raken för jag tyckte den var så rolig och bra. Så att du diggade även nu här när vi spelade upp den. Reklamstudent har du varit, så att det är väl inom reklambranschen du söker jobb? Precis. Mm. Så... Något särskilt som du hoppas? Nej, men jag vill egentligen hålla på med lite det som den här grejen var. Alltså, det är ju egentligen en PR-kampanj, det är en reklamkampanj för mig själv. Mm. Så att, jag vill fortsätta hålla på med sådana grejer och försöka få sprida liksom, ett budskap eller sprida information om någonting. Vi önskar dig lycka till med jobbsökandet. Jätteroligt. Ja. Jag tänkte att vi ska spara den och visa den för Petter och Ison när de kommer hit vid 8:15. Jag tror faktiskt Petter redan har uppmärksammat den på sin Twitter. Så att, det var han som... Som uppmärksammade honom, det var då som det exploderade. Du kanske skulle bli rappare istället. Såklart. Petter har alltid koll på allting. Ja. Hörrni, det börjar bli dags för nyheter. Vi kommer tillbaka sen. Mm.